Ja, då ska vi testa de här, Philips och Nils hörlurar The Construct. Som ska vara extremt tåliga, sägs det. Klarar det mesta. Lämpade för extremsporter och sådär. Så att vi kommer göra ett riktigt bra test nu på de här och se vad de går för. Då kör vi falltest nummer ett. Då ska vi se falltestet, resultat. Hela och fina. Då ska vi se om hörlurarna klarar ett fall. Härifrån. Det känns jävligt tveksamt. Vi provar. Här är resultatet. Ska vi se om man klarar det fallet. Jajamän. De funkar till och med i duschen. Så jävla bra.